Nästan utanför. Fabi, du har den nu. Tänk på att försöka passa bakåt. Bakom då, ta. Alex, släpp. Ja. Nathalie, bra! Nej, ta upp bollen, ta den. Kör det. Jag ska få med då. De som är bakom. Gå på Rosa. Du behöver inte passa. Rosa, kom igen. Rosa. Du behöver inte. Ja, Henrik. Kom igen, Greta. Bra. Gå. Här bakom. Kom igen, Greta. Gå, Greta. Gå. Det är bara fullfölj. Gå. Tänk på att vara på rätt sida också. Du måste kolla, Rosa. Men sluta filma mig! Kom igen, Greta! Stoppa henne! Kom igen, Fabi! Mamma! Nej, gå Fabi! Nej, det är fel person! Kör själv! Gå själv! Var inte rädd för att gå själv! Ner på benen! Bra, Rosa! Bra, Rosa! Bra! Gå själv! Fortsätt! Så, bra! Kom igen, Hjälp honom! Ner med Alex! Framåt, Nathalie! Skitbra! Kom igen! Var bakom. Greta är här. Gå fram. Gå fram, Rosa. Jag är här. Härligt grabbar! Bra stoppat och bra sprunget! Skitbra! Kom igen, Rosa! Båda! Jag finns med. Längre ner! Lägg ner bollen, lägg ner. Vi kan lägga ner bollen. Jag finns med. Bra! Kom igen, Greta! På med Henrik! Ta allt ben, så ja! Greta, kom igen! Hjälp Henrik där, ner med Alex! Greta! Bra! Bra jobbat! Underbart! Bra jobbat, Rosa! Bra Rosa! Skitbra, hörni! Nathalie, är inte du på fel sida? Vi är superduktiga. Så att vi har det. Nej, Är allt okej för alla? Ingen som tycker det är jobb? Okej. Kör! Kom igen! Gå! Okej! Gå! Härligt! Bravo! Det var lite springfil på er. Alltså, nej. Hon har korta ben. Palle! Lägg av!